Välkomna till Tilläggstid, en podcast om damfotboll med Adde Larsson. Kajsa Tornfall, tränare för Jitex i Elitettan. Tre matcher spelade så här långt. Hur känns det? Jättebra såklart. Kul att vara här först och främst, men inledningen är jag jättenöjd med och stolt och glad över tjejernas prestationer. Hur många matcher? Ni har vunnit en eller? Två, så vi har 6 poäng av 9 möjliga. Det är bra. Ja, vi är riktigt nöjda. Det har varit tuffa lag vi mött, så att vi ska vara nöjda med den insamlingen av poäng hittills. Mm. Hur har covid-19 påverkat era förberedelser? Nej, men det är klart att vi fått planera om vecka in och vecka ut, känns det som, där framförallt nöten att knäcka som tränare har varit att ändå bibehålla motivation hos tjejerna trots att man inte får spela matcher och trots att det också varit utan kontroll när får vi väl börja spela. Hade man haft ett startdatum från första början, då tror jag det hade varit ännu mycket lättare, men vi är jätteglada att serien väl har dragit igång och att vi får spela dubbelserie idag, så att det är kul. Hur har du motiverat dina spelare då? Nej, men framförallt genom att ha lite roligare träningar, mer tävlingsmoment i träningen, för då kommer det av sig själva, och jag tycker de har hanterat den här situationen fantastiskt väl. Mm. Vad har ni för målsättning då? Men målsättningen är väl alltid att gå ut och vinna varje match och göra vår bästa prestation som vi kan i just den matchen. Sen hur långt det räcker, det får vi se i slutändan. Men det är klart att vi vill etablera oss i Elitettan. Så det är inte vinna första året utan kanske andra? Nej, vi har inte satt upp någon sån typ av resultatmålsättning placeringsmässigt faktiskt. Utan vi nöjer oss om vi går ut med att vinna varje match. Mm. Några spelare vi behöver hålla ett extra öga på då? Men vi har många duktiga spelare. Lätt att se är ju till exempel Nora Rönnfors som nu har lyckats göra 4 mål på 3 matcher, som har gjort en väldigt stark inledning. Tycker även Ida Jakobsson, vår centrala forward, har gjort det riktigt bra. Och sen har vi utöver dem väldigt många unga spelare som också gör det riktigt bra. Mm. Till exempel Ella Smith, Ygfält och inte minst Stina-Lisa Johansson som besitter ett stort fotbollskunnande. Hur ser din egen fotbollsbakgrund ut då? Ja, men jag är uppvuxen i Majorna och började där lira boll med Azalea. Mm. Spelade där fram tills jag var 14 år. Gick då till Jitex där vi spelade i första året som 15-åring spelade vi både i division 2. Det är egentligen motsvarande division 1 nu för tiden. Och i juniorserien då. Så att, sen höll jag till i Jitex i 12-13 år tror jag det var. Innan jag började trappa ner lite på det och har spelat i lite mindre klubbar efter det. Vilka klubbar har du spelat i då? Då gick jag, hade uppehåll först ett år när jag opererade mig, och sen så gick jag till Kungsbacka. Mm. Lyckades vi vinna division 1 och gick upp till Elitettan. Mm. Och då kände jag att jag inte ville resa land och rika runt igen. Nej. Det hade jag redan gjort. Så då trappade ner ytterligare och gick ner till Onsala och spelade i division 2 där. Så att, och så lyckades vi ta oss upp någon serie där sen också och spelade division 1-fotboll innan jag blev tränare. Visst var det spelande tränare i Onsala? Ja, sista året var spelande tränare. Så att, vad är skillnaderna? Som bara trivs det bäst med vanlig tränare, spelande tränare? Nej, men det är nog bättre att antingen vara spelare eller att vara tränare om man vill få ut max av det man sysslar med. Mm. Det hade aldrig gått att vara spelande tränare på den nivån som vi befinner oss med Jitex just nu. Höjdpunkterna från Jitex-tiden då? Oj, svårt. Det finns många, många bra, många bra höjdpunkter som jag varit med om. Kanske inte minst när vi vann Gothia Cup 2004 tror jag det var. Men även när vi de två seriesegrarna i Söderettan, så vi gick upp till Damallsvenskan 2005 och 2009. Men generellt sett skulle jag säga att hela året 2010, när vi länge låg trea i Damallsvenskan, det var ett fantastiskt år vi hade i Jitex just då. Mm. Vem var det som tränade i Jitex då? Hans Prytz hade vi det året. Okej. Okay. Men när bestämde du dig då för att liksom bli tränare för gott? Var egentligen efter att jag blev gravid och födde
min och min frus dotter Alva. Då kände jag att efter det så höll inte kroppen riktigt, och jag var redan inne på tränarbanan, så då kändes det en naturlig väg att fortsätta ändå få hålla på med fotboll, att bli tränare. Hur lång är liksom utbildningen för en tränare? Man blir nog aldrig färdigutbildad. Nej, det tror jag inte. Men här inom Sverige så börjar man ju med en kortare tränarutbildning C, heter den. Sen går man vidare med tränarutbildning B. Mm. Och just nu läser jag tränarutbildning A, som är den näst högsta inom Sverige, tror jag. Sen finns det en som heter UEFA Pro efter det då. Så har du några förebilder inom tränarsidan då? Ja, ja, såklart jag har det. Jag gillar Elisabeth Gunnarsson nere i Kristianstad, som på något sätt också visar att det går som kvinna och ta sig fram och göra det man vill, helt enkelt. Eller det som hon vill. Hon tycker jag är häftig på det sättet. Såklart även Pia Sundhag, en stor JTX-profil, är en förebild i hon lyckats i sin karriär. Men hur är Kajsa Tornfalk som tränare då? Det får du fråga mina spelare om. Men jag hoppas att jag är ärlig och tydlig med tjejerna. Kravställande, så att de vet vad det är som det handlar om. Mm. Men också lättsam på det sättet att vi ska kunna ha en god relation, jag och spelaren, och inte minst jag och hela gruppen då. Är det bra att vara kompis med spelarna, eller liksom, är det du som är tränare och sen är det inget mer, eller hur är det? Men för mig handlar det om att hitta någon slags balansgång mellan det, att ändå kunna ha en lättsam dialog med spelaren och att den ska kunna öppna sig för mig om det är någonting mer privat. Samtidigt som att det går inte att jag hänger runt med kompisar eller med spelarna som att de är mina kompisar. Nej. Det tror jag inte håller i slutändan, utan de ska någonstans ändå veta att nu har Kajsa sagt det här, då följer vi det, och det är det vi gör. Och de lyssnar på dig? Oftast. Nej, de lyssnar jättebra. Ja. Det är ojämn vikt när det gäller manlig och kvinnlig tränare i damallsvenskan och elitettan. Varför tror du det är så? Lite av traditioner, att tidigare har det inte funnits en naturlig väg för kvinnor att fortsätta på det sättet, utan det har varit mycket mer banbrytande. Så det krävs att man är ganska stark individ och inte helt lätt att göra det alltid. Samtidigt som att numera när det faktiskt finns ett antal kvinnor att se upp till och att det är mer jämställt samhälle överlag, så blir det lättare att fortsätta den vägen. Och så UEFA går ju faktiskt in och sponsrar många kvinnor de har olika stipendier för att öka kompetensen inom den kvinnliga tränarkåren. JTX verkar annars ha väldigt många kvinnor i organisationen. Är det en medveten satsning? Ja, det har det varit. Nuvarande styrelsen har jobbat stenhårt på det, att få in kvinnor. Både i själva styrelsen, där vi fortfarande inte är så jämställda som vi vill. Mm. Men också inom, inte minst vid A-stab eller staben kring A-laget. Men även in mot ungdomslagen, att vi aktivt försöker jobba att få in kvinnor i vår organisation. För vi tror på att det är rätt väg framåt. JTX var inne i en tung period ekonomiskt och sportligt. Hur ser det ut idag? Mycket, mycket bättre än om du syftar på perioden efter att kring 2013-14. Vi har en stabil ekonomi där vi har koll på våra kostnader och inkomster, så att det är inga problem så sett. Är det någon skillnad på träningsupplägget i elitettaklubb och damallsvensk klubb? Ja, det skulle jag säga, även om jag inte vet exakt hur de damallsvenska klubbarna tränar nu. Mm. Men i elitettan har vi ju inga heltidsproffsor överhuvudtaget. Inte vår klubb i alla fall. Och man har väldigt låga löner tjejerna, så de behöver jobba eller plugga vid sidan. Vilket gör att vi kan ju inte ha lika mycket förmiddagsträningar till exempel som vi hade haft om alla varit heltidsanställda. Tror du det kommer bli så i framtiden, eller är det något mål som ni strävar åt?
inte inom den närmsta tiden. Där finns inte resurserna inom damfotbollen än att kunna få heltidsanställda spelare. Eller att stor del av truppen är heltidsanställd inom elitetan. Mm. Det dröjer nog väldigt långt fram i tiden. Mm. Men samtidigt så tror jag att ge det x antal år så är vi förhoppningsvis där. Det är klart att vi ska sträva efter det. Hur är intresset för elitettan och med medialt publikt? Publikt är väldigt svårt att svara på just den här coronavåren. Men jag tycker att de satsningarna som Sportexpressen gör med att alla matcher i elitettan livesänds är väldigt, väldigt bra. Mm. Då har man möjlighet att titta på det och följa det. Så att det är en rolig satsning, så att det är bra. Mm. Jag läser att man inte behöver elitlicens i elitettan, stämmer det? Ja, det stämmer. Varför då? Vet ej. Det är liksom självklarhet. Jag menar, i superettan är herrar är det väl också? Det skulle inte förvåna mig att det kommer en elitlicens inom elitettan inom 5-10 år säkert. Mm. När är det realistiskt att tro att JTX är tillbaka i allsvenskan då? Svårt att svara på, men förhoppningsvis inom en femårsperiod. Mm. Och då är du vid rodet. Det får klubben bestämma. Eller hur? Vad behöver ni stärka rent organisatoriskt för att vara ett damallsvenskt lag under en lång tid? Men vi måste få in mer personer i organisationen kring A-laget, kring alla våra arrangemang och inte minst kring sponsorerna. Mm. För det är väl den största biten som skiljer mellan elitklubbar och damallsvenska klubbar och elitettanklubbar i hur mycket sponsringspengar man får in, och det är någonting vi behöver jobba hårt på för att kunna ta ytterligare kliv. ITX är en stor klubb historiskt sett med mängder av stjärnspelare. Känner man av det i klubben? Ja, det tycker jag. Vi försöker bevara den kulturen, och inte minst genom vår materialare Jan-Erik Andersson Klacken. Han var ju med på SM-guldstiden och har själv ett antal SM-guld med ITX och Svenska Cupen-guld. Så han får berätta sina historier från dåtiden. Och sen givetvis hänger det upp lagfoton på tjejerna som lirade när JTX var som allra bäst. Klacken. Han fick ju sitt namn efter att han cirka 60 år sedan kom med ett inlägg, och så kom han lite fel på den och så tog han klacken upp och så klackade han in i krysset, och efter det har han hetat Klacken i över 60 års tid. Han är en ikon i klubben och mycket uppskattad. Vad har du för smeknamn då? För tillfället kallar de mig nog ingenting, men tidigare var det väl Kajan. Kajan. Kajan och Falken, och det är många fågelnamn där från klubben. Alltså. Mm. Ja. Är det gamla stjärnor synliga i klubbens arbete på något sätt? Ja, men absolut. Förra året så till exempel så var Pia Sundhage och höll en föreläsning för oss, för sponsorer och för organisationen. Det var jätteuppskattat. Vi har ju även en sån som Annette Börjesson som gör intervjuer för JTX räkning och så vidare. Eller ställer upp för intervjuer. Så vi är jättetacksamma över den historiken vi har och någonting vi verkligen ska värna om. För det gör oss också mer unika än många andra klubbar. Jag har ju bett dig att plocka ut en drömmelva från JTX. Hur ser den ut? Ja, det var ju inte helt lätt att ta ut den här elvan faktiskt. Det finns kryllar av landslagsspelare. Mm. Men jag gjorde mitt bästa och jag hoppas att jag inte glömt allt för stora profiler. Det är säkert någon som hade kunnat konkurrera sig in i den här elvan då. Men i mål har vi ju Elisabeth Leidinge, Lappen. Mm. Också verkligen en trotjänare inom klubben och en ikon för alla målvakter och tjejer runt om i Sverige. Sen har vi en trebackslinje då med Annette Vinden Niklasson. Mm. Och i mitten kör vi Annette Börjesson. Mm. Och till vänster i trebackslinjen har vi Frida Lundblad. Fantastisk spelare och lagkapten under min tid i JTX. Jag tycker att hon förtjänar den platsen. Mm.
Hoppar vi upp till mittfältet så har vi ett fyramanna mittfält med Annette Hansson till höger. Vi har ett innermittfält med Anna Svenjeby och Ingrid Johansson. Och till vänster tar Fridolina Rolfö plats. Mm. Uppe i forwardslinjen så har vi Victoria Svensson Sandell, Pia Sundhage och Helene Björk, före detta Johansson. Och det här laget skulle gå upp direkt i? Det här laget hade tagit SM-guld. Okej. Okay. Kaxigt, men det är väl så. Ja. Hur är klimatet i Göteborg då när det gäller damfotboll? Ja, men det är ett positivt klimat tycker jag nu. Inte minst med Kopparbergs framgångar och satsningar gör ju att det blir lite drag kring damfotbollen. Mm. Så att det är jättepositivt tycker jag, och att även vi i JTX har klättrat någon division. Så det har blivit mycket, mycket mer elit över det de sista åren här i stan. Hur har vi tillräckligt med klubbar på olika nivåer i CS-systemet för att utbilda så många unga spelare som möjligt? För ett år sedan hade jag sagt nej, för då hade vi ingen klubb kring Elitettan här i Västsverige nästan ens. Men nu har vi både i Damallsvenskan, i Elitettan, vi har flera klubbar i Division 1 och även i under till i Division 2 och neråt. Och inte minst har vi även två starka F19-lag i Kopparbergs och JTX verksamhet som också är duktiga på att utbilda sina spelare. Men är det svårt att liksom varva spelare? Alltså menar, för Kopparberg kommer dammsuga allt som innan säsongen. Och det känns som att ni får ta det som blir över lite. Är det så? Jag ser faktiskt inte Kopparberg som en konkurrent, då vi verkar på helt olika marknader där de värvar in yttersta världsspelare och landslagsspelare. Och där är inte vi just nu, utan vi försöker satsa på unga talanger med stor hunger och stor ambition att vilja bli bättre. Men har vi verkligen plats för två lag i fotbollens vidrum? Ja, det tycker jag faktiskt. Vi har haft det förut och det har fungerat bra, och dit ska vi igen. Mm. Till sist då, ni mötte Kopparberg Göteborg i cupen förra året. Inför matchen sa du att ni skulle sälja er dit. Hur gick det tycker du? Ja, vi sålde oss inte jättedyrt. Det blev en stor förlust, och Kopparberg var outstanding och visade sin definitiva första plats i den här stan. Hur blev matchresultatet? Jag tror det blev 0-13. Mm. Tack så hemskt mycket för att du kom hit. Tack själv, Adel.